Tjenare allihopa och välkommen till min första recension här på The Vaping Matrix. Idag ska jag ta en titt på Beard Vape Co's nummer 32. Den ska smaka cinnamon funnel cake. Den här har jag provat i en del olika tankar. Bland annat i Kangaroo Subtanks Nivea V2. Magma RDA Kron. Ja, jag har egentligen bara provat den i de två. Det är inte det jag använder just nu. För att jag klarar verkligen inte av att använda den här. Den är alldeles för söt för mig. Smaken som jag får, det är otroligt mycket sötma. Det är nästan som att sitta och suga på en sockertärning. Och sen egentligen en ganska behaglig smak utav kanel. Kanelen smakar inte dåligt. Det är inte för mycket. Det är inte för lite. Väldigt lagom. Känns nästan som att bita in i typ en kanelbulle. Men den är alldeles för söt för mig, så jag klarar verkligen inte av att använda den här. Den här har jag också köpt från esmokes.se. Jag har inte fått den här gratis, jag har betalat för den själv. Men min slutgiltiga, vad ska man säga, poäng är på att jag inte ens klarar av att använda den. Men om du inte har något problem med att vejpa sånt som smakar väldigt mycket sött, om du gillar sötsaker, så då ska jag kunna tänka mig att den här ska kunna passa dig, om du gillar kanel såklart. Egentligen så gillar jag att vejpa det som är lite sött. Just nu använder jag Jaeligu, jag vet inte riktigt hur man ska uttala det. Yellow Custard. Det var allt för den här gången. Nästa video jag lägger upp kommer vara på Beard Vape Co's nummer 88. Det är en mintchoklad. Jag har aldrig provat en vape som ska smaka choklad.